Och då är det dags för oss att ut och titta på ett nybygge igen, eller ombyggnation åtminstone. Och det har ju kommit ett nytt hus, det sitter en skylt här, Mediahuset, och Håkan Wahlgren, du har varit byggledare för det här projektet. Och vi ska gå runt här, jag vet inte, nu är det ju en lokal som vi har flyttat in, så vi får se vem som ska ställa frågor och vem som ska svara här. Men... Ja, vi får väl hjälps åt lite grann med att presentera det här nya huset. Det är ju inte ett nytt hus givetvis, utan det är en ombyggnad som har skett här nere i postens lokaler. Där Televerket då var tidigare och hade lokaler i övervåningen. Och det har ju stått tomma då ganska länge faktiskt. Och det var en ren råyta som nu då har gjorts i ordning efter era önskemål. Mm. Om man tittar utifrån då, så är det övervåningen bakom oss här som är ombyggd. Övervåningen med ingång då där postboxarna är, och sen är det övervåningen som är ombyggd. Ja, stämmer. Då flyttar vi oss upp i trappan här, får vi se. Kan vi göra. Ja, det är ganska fint, den kommer, det där är ett litet öppet glasparti, men det här glaspartiet det fanns insatt tidigare. Ja, det här var ju insatt för några år sedan då, när vad ska vi säga, lokalen ställdes i ordning som en rålokal helt enkelt. Och då gjordes den här entrén och de här partierna, ja. Och att i lokalen fanns ju posten förut, och ska vi säga, det är postfastigheter som äger huset. Postfastigheter är ju den egentliga ägaren, ja, och byggherre då till ombyggnaden. För här uppe också då, som är en del av mediehuset, in i en korridor, så finns då nya lokaltidningen KLT också. Ja, det stämmer, och det är ju lokaler som fanns tidigare som bara har fräschats upp väldigt lite. Hade inte Metall någon expedition där tidigare? Jo, man har haft lokaler här tidigare, ja, stämmer. Mm. Och där finns det väl ytterligare några rum ledigt? För, det finns väl ett par rum som man kan expandera i, ja. Mm. Och det som fanns också tidigare var en handikapphiss här också. Ja. Det sattes ju in för att bland annat man skulle lösa det här med handikapp eller tillgängligheten till boxarna här nere, och då drog man upp den direkt. Så den var ju redan klar med en hiss här inne. Och då tar vi och går in i den del då som vi på Kristianstads lokal-tv förfogar över nu. Ja, då har vi kommit upp i en lokal som vi har här, och totalt, hur mycket är det som är ombyggt här nu? Ja, det är, ytan är väl ungefär en 335 kvadratmeter som är ombyggd. Och själva disponeringen av lokalerna här, det är ju era önskemål som de är byggda efter. Så det får väl du själv förklara då vad det är som ni ska använda det till. Men annars är det ju helt nya installationer överhuvudtaget med ventilation, el och nya planlösningar och så vidare som är gjort här uppe. Mm. Så det är ju en total ombyggnad av lokalerna här. Mm. Har du då toaletter och kapprum jämt här då på sidan? Där är ju liksom draget nytt för avlopp och så. Ja, det fanns ju inget. Det fanns väl stammar och sådant, men annars är det ju omdisponerat alltihop här. Mm. För vi kan väl säga det att den här första delen, det här ska ju då användas, det är ju då ett konferensutrymme egentligen, och även då för kaféverksamhet på morgnarna. Meningen att det ska vara en träffpunkt för företagare bland annat. För det är väldigt många som besöker boxarna här på morgnarna. Ja, precis. Det ligger ju alldeles förträffligt för en sån verksamhet givetvis. Vi flyttar oss lite längre in. Det här är ju då det största rummet, och här är ju gjort så att man kan stänga av dem med en specialgjord vikvägg. Ja, och den är väl speciell på det sättet då att vi har väl lite krav på att vi skulle försöka att klara lite ljudnivåer och så vidare, så att man kan använda de här rummen samtidigt utan att det blir allt förstörande mellan lokalerna. Mm. Och det är lite komplicerad lösning, men det tycker jag man har löst ganska bra, ja. Och bakom här då, det som är själva hjärtat i den här konferensdelen, det är ju egentligen storbildsprojektor med en storbildsskärm och upp till 150 tum. Så att den tekniska biten i konferensdelen är ju kanske det som vi har tyckt att vi har byggt den verksamheten runt omkring. Och ska det vara konferens ska det finnas möjligheter att dricka kaffe och äta något, så att det finns en litet pantry här också.
Ja, det är ordningsställt ett pantrykök. Det är väl mer än ett pantry tycker jag, utan det är väl ett kök fastän det är inte så där jättestort, men ändå ett ordentligt kök. Mm. För det ska ju egentligen inte lagas mat här, men att det kan bli frågan för catering och lite enklare kalla rätter och sånt. Just precis. Det är också ett tillhörande grupprum, ett litet mindre rum. Det kan ju också vara företagare, jag vet inte, det kan du nästan svara på, att när man ska sitta på jobbet ibland och prata så kan det vara svårt att få arbeta ostört. Ja, och det kan ju vara så att man behöver träffs någonstans. Man kanske vill samtidigt dricka en kopp kaffe, få en smörgås eller något och sitta lite ostört och föra någon förhandling eller diskussion. Och då tycker jag i alla fall att det här är alldeles förträffliga lokaler som bör kunna användas för det ändamålet. Vi ska gå in och kika lite på det som är själva lokal-tv, det som motsvarar den verksamhet vi hade tidigare, där vi nu har fått anpassade lokaler precis efter våra önskemål egentligen. Ja, Håkan, vet du vad det här är för något? Det här rummet? Ja, jag vet så mycket att det här är väl hjärtat i er verksamhet givetvis. Och däremot om den här tekniska funktionen utav detta, det har jag inte en aning om. Det finns en massa tv-apparater, ser jag, och datorer och videobandspelare och sådana här saker. Ja, men det är er ambit. Det är ungefär vad det är också. Och sen det är ju då själva hjärtat, som säger, redigeringsrummet där vi då kan både redigera material från band eller om det är direkt sänt. Vi har ju också Folkets hus då alldeles i närheten, och som du vet så sänder vi kommunfullmäktige direkt bland annat, och där har vi möjligheter att rigga upp tre kameror som vi kan sitta och redigera här så att det är kablat emellan. Ja, det är ju jättespännande detta och se vilken utveckling det kan bli nu på verksamheten som ni har, om hur den kan förbättras och bli ännu bättre, får jag väl säga då, med just bevakningen utav händelser i Kristinehamn. Mm. Och där ska vi kunna ge oss möjligheter. Vi har också då ett, som vi kallar då för ett stort kontor, för så som det är nu så är mycket av verksamheten datoriserad, och datorn klarar man sig inte utan med den här verksamheten. Här har vi en dörr där det står sändning pågår över. Jag vet inte om vi ska törs oss in, men jag tror att det är mer för att visa hur det kan vara när sändning pågår eller att det är på gång. Här kommer vi in nästan i en kyrka nu. Ja, det låter nästan så i alla fall. Och här är väl studion som ni ska ha då. Här har ni väl lite jobb att göra givetvis. Men samtidigt är det väl så att ni kommer att ställa i ordning i den här lokalen inför, ja, de inspelningar som ni ska ha och utforma efter det givetvis. Jag kan säga att den här lokalen har vi ju tagit helt oinredd. Det är ju inte ens väv eller något på väggar här. För här ska ju byggas då kulisser specialgjort för att få ett bra ljud och även då när det gäller ljussättning här inne. Ja, så jo, visst finns det mycket här för er del att göra fortfarande. Men samtidigt, jag var ju borta i den studio ni hade borta på Assemblégatan, och då blir den ju lite imponerad när ni ser utrymmena som ni får tillgång till här. Det skapar ju möjligheter. Om man tittar på det här bygget, det har gått ganska fort egentligen. Hur lång tid höll man på? En total byggtid på 2 månader, och det får vi väl säga är ganska så snabbt. Vi började någon gång i oktober, början på oktober, och slutförde i slutet på november. Och jag tycker nog att det har flutit väldigt bra. Det har varit många personer ungefär har varit här och jobbat. Ja, det varierar ju givetvis, men säg att under hela tiden, så om man slår ut antalet, så rör det sig väl om en 10-12 personer ungefär som har varit verksamma här. Sen har det varit mer ibland och mindre ibland, men ett snitt är nog någonstans 10-12 personer som har arbetat. Vi ska säga det, vi har gjort en hel del speciallösningar när det gäller, vi har byggt till då när det gäller datanät och tv. Vi har ett eget internt tv-nät kan man säga i lokalen också för att kunna ha tv-apparater, för i våra verksamheter är det ju rätt så viktigt. Mm, jo, det har ju varit sådana lite annorlunda lösningar som vi har fått gjort, både vad det gäller det du är inne på, de här
teletekniska bitarna, men även lite ljudisoleringar och sådana saker som är lite annorlunda. Och problemen är ju att ni vill ha stora bildskärmar och öppningar samtidigt som det ska vara, vi ska klara ljudnivåerna. Mm. Och det är klart det inte så är väldigt enkelt, men förhoppningsvis så har vi löst det ganska bra. Även på ventilationssidan var det lite special just för konferensutrymmet och kunna få, vad heter det, någon extra rusning på ventilationen? Ja, vi ska ju klara det här i ett fall när det är väldigt få personer som utnyttjar lokalerna, samtidigt som vi ska klara att när det är alldeles fullbelagt, och då har vi forceringar och sådana saker som är på ventilationen, så att det funkar även när det är mycket folk och mycket människor i lokalerna. Mm. Ja, då ska vi kanske nöja oss med den rundvandringen. Vi kan väl säga att den som vill se lokalerna live, så att säga, så kommer det att vara ett öppet hus på lördag den 30 januari på förmiddag mellan 10 och 1, tror jag det är. Och då är ni välkomna hit. Tack för att. Tack så mycket. Linnés i Kristinehamn AB erbjuder ett trivsamt boende i centrala Kristinehamn och Bäckhammar. I fräscha, bekväma lägenheter med hög standard i den inre miljön och med uppvuxna grönområden i den yttre miljön kommer ni att trivas bra hos oss. Är du intresserad? Ring för mer information 13350 eller besök oss på internet www.linnes.se. Nu är det verkligen dags att ha ett bra vintergrepp på bilen. Hos Volvo-butiken kan du välja Gislaved Nord Frost 2, Pirelli Vinter 160, Michelin Ivalo. Det här är dubbdäck för säker vinterkörning. Och betalar du med Volvo-kort delar du upp betalning på 4 månader. Och du, man behöver inte ha Volvo för att ha ett Volvo-kort. Välkommen till Volvo-butiken hos Värmlands bilförsäljning. Bössan serverar stans bästa kebab enligt våra gäster. 100% svenskt kött, kryddat och marinerat av oss. Serveras nygrillat med någon av våra goda såser. Eller välj någon av våra läckra pizzor som finns i olika storlekar. Eller varför inte någon av våra fräscha sallader som serveras med nybakat bröd. Ha en bra smak. Välkommen till Pizzeria Bössan. Bridgestones dubbfria Blizzak MZ02 med ännu bättre grepp och bromsegenskaper på is, slask och snö. Dubbfria Blizzak MZ02 rullar mjukt och tyst och minskar vägslitaget. Blizzak MZ02 skyddar miljön liksom dig och din familj. De små, små luftbubblorna i det unika slitgummit suger upp vattenfilmen som gör vintervägen hal. Blizzak MZ02 från Bridgestone. Dina Blizzak-däck köper du hos Nya Gummicentralen.